Då tänker jag att vi skulle gå igenom nästa avsnitt i Premiär plus 2. Och det är då fotostitch. Det är ju många som vill hålla på och synsätta fotografier. Och det är faktiskt väldigt enkelt. Bara man har en tydlig bild. Det är bara några klick och så är det klart. Men tänk på att det är en bild som ska bli stygn. Om man till exempel tänker då en solnedgång med mängder av vackra färger som liksom flyter in i vartandra. Sådana bilder är ju trixiga och lika som att stygnsätta lurviga mörka hundar eller katter. Det är lite svårt. Eller om man tänker ett fotografi på ett hus och sen är det blommande äppelträd och det är tulpaner och det är massa med detaljer framför det här huset. Då kan det också bli lite för mycket detaljer. Och då är det ju också svårt att få bra resultat. Man måste ju ändå tänka då på att det är en tråd, det är en nål, det är ett stygn som då ska skapa ett broderi av en bild. Men jag ska öppna upp programmet här så ska jag visa er lite granna hur man går tillväga. Så jag har programmet här. Då har jag börjat då i en broderbåge som är 200x200 för jag vill ha lite utrymme att vara i. I fotostitch så finns det, antingen kan gå igenom vissa funktioner som är då inom vissa, så har ni fotostitch här eller så har ni modul här nere. Om ni går denna vägen så har ni ytterligare en möjlighet och det är att man kan jobba mer med bilden där innan man synsätter. Annars kan ni ha ett något form av Photoshop-program att ni har jobbat med bilden där. Men programmet har också den möjligheten att man kan finjustera i bilden. Jag ska visa lite närmare det senare. Men jag börjar med att ta det genom vissa den här. Klickar jag på pilen och då kan man då välja att man vill fylla hela ramen med broderi. Eller att jag själv vill välja en ruta. Hur stor broderiet blir. Så jag väljer det sista. Då är varje sån här ruta en centimeter. Men jag gör det lite på måfå så här. Så här står för att jag har fotografi sen när det är klart. Då kommer det upp olika valmöjligheter här. De tre första här stygnsätter broderier på samma sätt. Och då stygnsätter vi väldigt små stygn. Tätt. Så här är det en sak man ska tänka på. Om det är om man har trådklipp på sin maskin så ska man stänga av det för annars så blir det som en ryamatta på baksidan. Och ni ser här, nu har jag markerat den och sen går på sepian. Då ser ni på förlagan här hur det blir. Då är det ju så här lite gammal touch på kortet. Eller att man väljer monokromt, då blir det svartvitt. Tile, då blir det som man broderar med långa stygn. Eller då linjärt. Och den här linjära funktionen ligger också då i Embroidery plus 2 extra. Då har man den funktionen. Men ni som har Ultra-programmet, ni har fler funktioner att välja på. Men jag börjar med den första här. Ta nästa. Då laddar jag en bild. Och då tänkte jag att jag går på bilderna som finns i programmet. Och de hittar man ju då under mina dokument. Ta lite tid. Det här med att stygnsätta fotografi är ju väldigt populärt och väcker väldigt stor uppmärksamhet när man har gjort det. Speciellt då på ett, ja, kanske på ett ansikte eller så, för det blir väldigt, man ser verkligen att det är den personen som är på fotografiet. Nu öppnar jag upp den här och så går jag ner då till programmet som heter Premiere Plus 2 och där hittar vi ju. Klickar på plusset där och öppnar samples-filen och letar då rätt. Vi jobbar ju nu då i fotostitchen så det är den mappen jag vill öppna. Och jag går på pictures där. Ni som har haft programmet innan, ni känner säkert igen de här bilderna. Jag kommer upp till några fler. Jag tar den här för jag vill visa hur man tar bort en bakgrund. Så jag klickar på den där. Där kommer bilden. Tar jag nästa. Här kan jag då beskära den. Jag kanske inte vill ha så mycket tröja utan jag vill ha den så istället.
Tycker nästa. Och här då jobbar vi då, nu vill jag skära bort bakgrunden. Det första jag börjar med är att jobba med flood fill och då markerar jag den där. Och sen klickar jag inne, då tar den bort alla färgerna som är den här blåa färgen som jag började med att klicka på. Så jag får bort ganska mycket färg genom att göra detta på detta sättet. Så där. Och sen tar jag då det stora suddgummit. Och så tar jag stora drag så här. Nu kommer jag inte göra finliret här för det kommer ta för lång tid. Men ni ska ju då vara noga med att ta bort alla de här små pixlarna som är runt fotografiet. Jag vill mer visa tillvägagångssättet för er så ni ska förstå hur det fungerar. Så jag suddar bort här. Och här är det ju absolut mycket lättare att jobba med extern mus än att ha den musen som sitter på eran laptop. För det blir svårt. Så där, nu så förstorar jag upp lite grann så jag ser vad det håller på med. Och sen tar jag ett mindre suddgum och sen börjar jag då finjustera. Kan man ju också ändra frisyr, de här små lockarna vet jag inte, jag tycker så snygga att de tar jag bort också. Jag hade man sån här frisyr var någon gång på 80-talet eller 90-talet, det kanske modernt igen, häng inte med. Så här nu ska man ta bort allt. Nu kommer jag som sagt fuska lite så resultatet kanske inte kommer bli det allra bästa. Men jag vill som sagt bara visa er funktionerna. Det är det viktigaste så ni förstår hur det fungerar. Så tar vi bort lite av den där tjusalocken här också. Så, och så lite vid örat där. Och där får jag lite mer färg. Och ner så där, den där tar jag bort också. Så. Och så går vi ner om det var lite. Här hade vi mer. Suddar vi och så gör vi så. Följer tröjan. Bort med detta. Och här nu, så fort jag lyfter musknappen, då gör jag liksom ett nytt kommando när jag klickar ner igen. Så att nu om jag gör undo nu så kommer jag återställa det jag gjorde sist. Och reset, den andra knappen som ni ser på en sida, då kommer ni tillbaka till ursprungsfotot om ni vill börja om helt och hållet ifrån början. Och här tar jag också bort lite. Så där får jag vara nöjd. Gå tillbaka till normal storlek. Där ser jag lite mer. Så där. Så tar vi nästa. Och här ser ni ju då ursprungsbilden. Och hur den kommer att bli. Här har ni en ikon som heter Select Eye. Och det är ju då ifall den har såna här röda fotoblixtögon. Då kan man markera det. Så kommer de tas bort. Det blir nästan lite blåmarkerande. Jag har ju sett, ta bort det. Det blir inte bra resultat. Och det kan också då göra bilden lite skarpare. Nu har man ju lagt ner lite tid på den här bilden. Så det här går också då spara bilden så ni kan ta upp den igen. Och göra fler, styrsätta fler fotografier kanske i andra, på andra sätt och så. Så kör jag nästa. Här ser jag hur storleken kommer bli. Här kan jag påverka storleken ifall jag inte tyckte min ruta blev bra. Men jag är nöjd med det. Och här har ni då en sak. Här väljer ni då, så ser ni att den vill ha 16 färger för att det ska bli så likt originalet som möjligt. Ja, men 16 färger det har inte jag. Då går jag ner till 12 färger säger vi. Trycker på apply. Och då hoppar ni över vissa färger och, så den liksom gör samma färg på två likvärdiga färger. Och jag kan också då byta trådfärg om jag klickar på den och så nu gör jag bara för att ni ska se vad som händer. Markera den. Ändra färg till rött. Då ser ni vad den röda nyansen är. Det var inte mycket rött där, det var lite grann här. Då tar jag bort den helt och hållet istället.
Då tar vi nästa. Och nu så gör den då styrnsättningen. Nu backar jag tillbaka här en gång. Jag missar den här säga. Define a focal area. Det innebär då att vad vill jag att den ska fokusera? Här vill jag lyfta fram själva ansiktet. Då kom det mer färger. Att ni vill ha 16 färger. Då jobbar mer med detaljerna i själva ansiktet. Och så ska, ju mer färger man tar, ju tydligare blir ju bilden då. Så nu gör jag det klart. Och ni ser det här små resterna, det är för att inte jag var tillräckligt noga när jag tog bort bakgrunden. Men som sagt, ni förstår ju ändå hur man går tillväga. Och då den är 11,4 gånger 13 cm och ändå är det då 44 864 stygn. Så ni förstår att det bygger på väldigt mycket stygn. Och det är ju då viktigt att ni har bra mellanläggen under, att ni har ett ganska så stabilt tyg att brodera ut på. En sån här funkar ju inte på om man säger jersey så att det blir alldeles för tungt och kompakt. Jag tar bort den. Och så gör vi om detta en gång till. Jag går på fotostitch. Jag ska börja med att byta båge. Förresten jag tar då en 120-120 båge. För nu vill jag då fylla hela ramen istället. Gå på Wizards och gå på fotostitch. Och fyller då into hoop. Och jag vill nu göra då ett linjärt broderi istället. Och det här då ni som har Premiere Plus 2 Embroidery. Detta kan ni också göra. Tar vi nästa. Hämta en bild. Och då tänkte jag att jag skulle ta mina bilder som jag har sparat ner i min dator. Och då har jag lagt dem under Pictures. Och sen har jag gjort en egen med styrnsättning. Den som håller på med styrnsättning. Markerar och så tar jag med den där. Ta nästa. Här vill jag inte beskära. Jag jobbar inte med bakgrunden utan jag låter det vara kvar. Nästa. Skärpan tycker jag känns bra också. Så stor blir den. Jag har ju då höjden 120. Det är ju det som är begränsningen till bågstorleken. Ta nästa. Och nu sätter vi stygnen då. Och nu har jag varit här och pillat innan. Så att jag har bytt färg till. Annars blir den alltid blå. Men jag gillar den här bruna. Blir lite mjukare med det. Sen finns det då också olika effekter. Jag tycker linjära blir snyggast. Beror lite på vilket fotografi det är. Vi kan bara testa en annan. Får vi se. Vi tar en sådan. Det är inte riktigt så bra resultat. Men som sagt, det beror ju på vilken bild det är jag ska styrnsätta. Så jag tar linjärt igen. Men vad jag brukar göra det är att jag alltid snedställer den till 45. Ändrar vinkeln på den så. Att det blir lite mer liv i bilden på det sättet. Här kan jag då ändra skärpan i bilden. Jag kan ändra avståndet mellan linjerna. Ser du den glesa? Nej, vi går tillbaka till ursprunget där. Och som sagt, i och med att det är en vissa så kan jag plocka här fram och tillbaka till jag liksom finish. Då slutför jag densiteten, då tätheten mellan stygnen. Jag ska ändra tillbaka den. Det händer mig lite mer åt minus. Ja, det där blir nästan bättre, eller hur? För då fick jag fram, annars försvann hakan här lite grann. Jag kör på det och så trycker jag finish. Nu ser ni det 24 000 stygn, det är inte så farligt. Ja, men det blir ganska bra. Som sagt, nu har jag valt att ha bakgrunden kvar. Den hade jag ju kunnat plocka bort. Det finns ju ett sätt att plocka bort den här också. Men det ska inte gå igenom. Men det bästa är ju att plocka bort bakgrunden från början. Det var det. Då tar jag bort den. Och så går jag ner och visar då hur den här modulen fungerar. Vad som är skillnaden. Som sagt, det är att ni får ett bildredigeringskapitel eller blad också. Så jag laddar en bild för där jag vill förändra. Och då tar jag en bild då ifrån dem också för som ligger i själva programmet. Gå på mina dokument. Den här vägen ska ni lära er att hitta. För där vet ni också att det finns andra broderier.
färdiga broderier att hämta hem. Då tar det alltid tid. Nu blir det bra. Premiär plus 2. Bokstavsfull. Där har vi den. Klicka på plusset. Klicka på samples. Och klickar på photo stitch. Pictures. Och så tar jag en blomma. Jag ska ha en dahlia här som är väldigt fin. Och som också då där bakgrunden är borttagen. Så jag väljer den där. Klicka OK. Här samma sak. Jag kan beskära om jag vill. Sudda. Har ingenting att sudda här. Lite med skärpan. Trycker finish. Och nu har jag den då på ritbordet, så nu kan jag börja jobba med bilden om jag vill rita till någonting, förstärka någonting. Jag kommer bara göra lite grejer nu för att ni, om jag nu skulle vilja ha en svart linje här. Jag vill bara föda lite idéer hos er vad ni kan göra med det. Jag vill bara visa. Och samma sak här, att det är mycket lättare då att jobba med en extern mus. Eller om man har en sån ritplatta så är det också, för då får man med den här ritkänslan. Sen kan jag också göra en annan sak, det är att jag klickar på den här Pick a Color med vänster musklick. Klickar inne på det gula. Då ser du, får jag med mig det gula i vänster musklick. Och så bestämmer jag då hur jag vill rita. Jag vill rita med som en pensel. Kan jag rita stort. Ta den där. Och sen börjar jag rita som ni ser. Om jag väljer den där så ritar jag riktigt stort. Så nu gör jag inte det här för det ska bli något snyggt. Utan bara för att ni ska förstå hur det fungerar. Så jag slutar där. Sen går jag då på denna tile. Så ska ni se hur det funkar. Nej, nu glömde jag en sak som jag ska visa er med. Här uppe har ni också lite olika sätt att ställa in. Också ljusheten. Färger tycker jag är kul att visa. Om jag till exempel väljer gult. Och så går jag här. Så nu ändrar jag färgen på hela blomman. Jag vill ha den ännu skarpare. Jag vill ha den riktigt knallgul. Sådär. Så då har jag gjort en helt ny färg. Men nu ska vi gå in på själva stygnsättningen och på den här tile. Så här så kommer den bli. Även om jag säger att den är gul, men så är det ju många gula och lite grönt i den, så vi låter den vara så. Och nu stygnsätter jag den. Och då ser ni här också att det är olika sätt att stygnsätta. Det här ser ju väldigt... Det finns en sömnadsteknik när man syr för hand som jag inte kommer ihåg. Flamskvävnad, nej så är det inte. Jag känner igen min mamma som gjorde sådana här saker. Så det kan man då göra med sin brodermaskin eller om ni vill ha den med rutor. Och som sagt, i och med att det är en vissa så kan man testa. Men den där är lite kul, den kör vi på och så trycker jag finish. Så där. Då har jag gått igenom Photostitch. Jag hoppas att detta var till hjälp och lycka till med ett program. Tack för att ni lyssnade. Hej då!